恐竜。Fakta om grådjur. Det finns ju 3000 olika slags grådjur som man känner till. Men i Sverige finns det bara 3 olika slags grådjur. Grådjur, paddor och vattenöver. Grådjuren äter insekter och maskar. Grådjuren paras tidigt på våren. Då lägger hon en grodron som är deras ägg. Grodrömmen flyttar upp till ytan och när rummen kläcks så kommer det ut små yngel. Ynglen växer och växer tills det blir groda. Det finns massor av groddjur över hela världen. En groda kan vara upp till 30 cm lång eller mindre än 1 cm. Många grodor är helt ofarliga medan många andra är dödligt giftiga. I Amazonas regnskog som ligger i mestadels Brasilien finns det massor av olika slags grådjursorter. Det finns pilgrimsgrodor till rödögda bladgrodor med mera. Grådjuren finns i massa olika färger, till exempel grön, röd, blå och lila. Om man rör en pilgrimsgroda så kan man bli kroniskt sjuk för deras skinn är giftigt. Alla grådjur förutom paddor behöver ständigt vatten så att de inte torkar ut. Paddor behöver också vatten men inte så ofta som de andra. En känd slags vattenöbba kallas salamander. Paddorna har torrare hud än resten av groddjuren. En konstig sak med paddorna är att de är giftiga mot hundar. Paddorna ser ungefär ut som grodor, bara att de är större och har en massa vårtor. William och Herman.